Alltså man vill förhandla direkt med säljaren och inte vara med i en budgivning. Det är det anledning för oss i samhället stort, att vara oroliga för det som nu stundar? Ja, alltså, det är två, två utvecklingar. Det här är Kvadrat. Det är inte något som löser bostadsfrågan. Med mig, Joakim Båge. Det är ju Hö, fel. för än... men, men jag talar till ja, men Då ska jag göra det sen också. Och Petra Bergman. Det känns inte så härligt att höra ah, men bostadssituationen blir bättre, men jag har fortfarande inte bostad. En podd från EFN Ekonomikanalen. Och I höstens första Kvadrat startar vi med att prata om bostadspriserna. Och för att diskutera det så har vi med oss Lena Hej. Hej, Global analyschef på Handelsbanken. Och vi har också med oss Marcus Svanberg. Som är... Välkommen hit. –Tack. Hej. Du är ordförande för och Boneo. När kommer vi att se det här? Vad är det vi kommer att se? Ja, just det. Jag jobbar ju på Länsförsäkringar Fastighetsförmedling. Och vi och ett antal branschkollegor har ju reagerat över att Hemnet har i det närmaste ett monopol idag när det gäller att, att visa bostäder och dit man går. Hemnet har ju höjt priserna väldigt ordentligt de senaste åren. Och det här har vi reagerat över från bostadsbranschen och tycker att vi, är, vi måste utmana det här med en ny aktör helt enkelt, som kan utmana det här monopolet. Och därför lanserar vi Bonio och det är, förhoppningsvis går vi igång redan nästa vecka med den här nya sajten då, om de sista testerna faller väl ut. Man måste alltid ha en brasklapp när det är eh, tekniska tester som, som återstår. Och så där. Men, men så pass nära i tiden ligger vi. Utmana ett monopol. Har ni någon chans? Ja, det tror vi absolut. Vi skulle inte göra det här om inte vi inte trodde att vi har en chans. möjlighet. Utan vi kan jobba på många sätt. Både på att göra mer prisvärd tjänst men också på att se till att vi har ett innehåll som inte Hemnet kunna utmana. Så vad innebär det här för konsumenterna? Då? För, för de som antingen är intresserade av att sälja sin bostad –och för de som är knarkare som Petra och mig, som är inne på ämnet och ja. liksom luskar annonser varje dag? Ja, då vill vi ha saker för er. För att, eh, dels ser vi till att ha ett innehåll som Hemnet inte har i dagsläget. Till exempel utlandsbostäder. Nu kanske inte var det som du var ute efter just nu. ett utlandsboende, Men Utlandsboenden vill vi samla och visa upp på sajten som inte finns på Hemnet idag. Eh, tittar du på svenska boenden så väldigt många bostäder läggs inte ut på Hemnet idag. Vi mäklarföretag håller på ganska många bostäder som vi kallar för på gång eller försprång, kommande bostäder som vi lägger ut på våra egna hemsidor innan man publicerar på Hemnet. Den typen av bostäder kommer vi att vara mycket mer generösa med i vår egen sajt. Och som vi lanserar. Och varför gör vi det? Jo, vi vill ju kunna bygga ett ett innehåll som, som inte Hemnet har. För Ska man utmana en monopolist då måste man också ha någonting lite extra att bjuda på. Så Vi kommer vara mer generösa med innehåll. så det kommer vara lättare– att hitta. Eh, ambitionen är att det ska vara lättare att hitta ett komplett utbud även av eh, kommande bostäder på vår sajt. Mm. Det där är ett exempel på mervärden som man ska kunna hitta som bostadsspekulant genom att gå till Boneo istället för till Hemnet. Men då är det ingenting som en vanlig bostadsförsäljare. Det är inget man lägger in en annons själv. Utan det här är... Nej, det är precis som Hemnet. Att det här ska ju hanteras via en fastighetsmäklare. Så man får hjälp av fastighetsmäklaren att lägga upp annonsen. Och I och med att det är en prisvärd tjänst så kommer det inte vara något problem att ha en annons både på Hemnet och på Boneo till en början. Men på sikt, Den här frågan får vi ofta. Vad händer på sikt? Kommer vi att sluta annonsera på Hemnet? Ja, jag hoppas ju att på sikt så ska vi kunna säga till kunderna att det räcker ju att annonsera på det bättre alternativet Boneo. Så kanske man inte behöver annonsera på Hemnet. Det dyrare alternativet. utan Det räcker med det billigare alternativet. Men Marcus Svanberg, ordförande då ändå i nya Boneo. Ja. Är inte det en risk också att ni biter i handen som föder er? Så att säga, lite? För Hemnet måste väl vara en av era absolut viktigaste samarbetspartner. Absolut. Hur ska ni navigera det här? Ja, men det är Därför vi inte kommer att sluta annonsera på Hemnet dag 1. Vi ser ju som att vi, vi är så illa tvungna, för där finns ju alla, alla spekulanter i dagsläget. Så vi kommer att fortsätta ha våra bostäder på Hemnet. Men samtidigt måste vi titta långsiktigt. Både för branschens skull och för, för, våra, för kundernas skull så kan vi inte låta en monopolist på det här sättet agera outmanad. För att Vi tror att Det är inte är bra för tjänsteutvecklingen. Vi har haft mycket synpunkter på vad som man bör lansera på Hemnet. Och det har inte vi riktigt fått gehör för. och sen så har vi också haft synpunkter på priserna som har ökat. från... Ja, det var ju faktiskt gratis till en början att lansera på Hemnet när det var branschägt. Sen börjar man ta betalt för att få kostnadstäckning. 600 kronor per annons. Låg det på ganska länge. Men nu på bara några år så har det ökat med ytterligare 200 så En snittannons i ligger på 1900 kronor mm. så Det är ganska stor skillnad. 200% på bara några år och Jag tror inte det kommer att kommer stanna där. Utan det kommer att fortsätta. Och man ser det många ytterligare tilläggstjänster som också kostar pengar för, för bostadsköparna och säljarna. Mm, det kommer mer. Nu svänger vi oss med uttrycket monopolist. Men ja. det kanske inte är riktigt sant. Åtta av tio annonser mm. sker på Hemnet. Så det är inte allt. Men du, du får ju ändå att, de har att låta som lite... Jag vet inte, skurkaktiga kanske är ett, ett grovt ord. Men... Ja, nej, det skulle jag inte kalla dem för. Absolut inte. Det är ju en, fullt naturligt att man försöker maximera sina vinster som ett, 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 ett företag på marknaden. så det är inte alls konstigt. Men de har jägar också som... Som köpte hemet, som är riskabetalbolag, som vill få avkastning på det. Så jag tycker det är fullt naturligt att man försöker göra det bästa av situationen, utveckla nya tjänster och ta betalt för dem. Men när vi märker att kunderna reagerar och kommer till oss som fastighetsmäklare och säger att oj, vad här blev dyrt. Kan du inte baka in det här i Eller, oj, måste jag verkligen. Och ni märker att de kommer att göra så? Ja, I allt större utsträckning. Det är ingenting som alla säger än. Men det är betydligt mer än för några år sedan när det kostade 100 lappar. Mm. Vi tar och byter spår. men Tack så hemskt mycket för att uh, vi fick lite mer insikt i denna nya spännande plattform som kommer uh, lanseras snart. Nu så ska vi ta och prata om bostadspriserna. Detta evigt diskuterade ämne som vi alla älskar att prata på middagar, och luncher och på bussen. Lena Fahlén, du är chef för makroanalys, den globala på Handelsbanken. Jag är till och med chef för analys. <laughs> ja, jag är ja, ja, ja. även aktieanalysen ja. här då, sen, sen nån månad tillbaka. Här. Alltså, du har alla möjliga insikter ja, ja. att ta med det här. Nej, Men Det är ja, det faktiskt jättespännande Just det här att prata både makro och prata bolagsanalys om vad de ser på fastighetsbolagen. Ja, för det finns ju en del bostadsutvecklare på den svenska börsen. Det gör det. Och ja. Där håller vi på att titta på få, som, tota ihop det här och göra en riktigt bra rapport och analys tillsammans. Så Det är spännande saker. Men det kanske inte var det vi skulle prata Nej, om. Jag tänkte... ja, vi får Vad ja. ja. är din analys av bostadspriserna? Om vi börjar bara titta bak lite tre månader. Låt säga. Ja, men Det var ju en viss optimism här under våren. Sen har vi ju sett en ganska tydlig stabilisering och sidledes utveckling de senaste tre månaderna. egentligen det gått Lite mer sidledes så att lite mer, ja, avvaktande, får man väl kanske säga. Men ingen dramatik överhuvudtaget. Och Det har väl varit lite vår syn också att det ska vara lite sidledes. här nu framöver. Mm. Och Det gäller hela Sverige. Och det fortsätter nu under hösten. Ja, ungefär så. Sen ser man ju, om man tittar lite regionalt så ser man ju att Malmö till exempel har ju varit en region som har, har gått lite starkare. Men, men som helhet så är det inget jätte stora skillnader, även om vi ser att det går lite starkare i södra Sverige. Och vi tror det framöver också. Så finns det risker kring det här. som vi, vi kan prata om. Mm. Men eh, vi tror ju att det är liksom lite oroväckande konjunktursignaler vi ser nu. Och vi har ju rätt tydligt i vårt scenario nu att konjunkturen ska bromsa in. Eh, men det är klart att det här, blir det för stor oro ja, men då kommer det påverka bostadspriserna. Men å andra sidan, när man har en svagare konjunktur då blir det ju svårare för Riksbanken att höja räntan. Och vi tror inte att Riksbanken ska höja räntan överhuvudtaget, även om Riksbanken... Själva säger att de fortfarande tänker göra det. Men vi tror att man kommer få backa tillbaka från det. Mm. Jocke, du har ju tittat lite närmare på Ja, precis. Valueguard släpper ju sina siffror varje månad. Och det är såvitt jag har förstått det, som om man ska prata lite här, men det är tre månaders genomsnitt. Så att säga. Och nu Den senaste månaden här, så låg det väl säsongsjusterat. Helt oförändrat egentligen. Mm. Så vad ska man nu då vänta sig under hösten– –om man går i planer för att antingen köpa eller sälja? Jag menar, det känns ju som att det är ganska stabilt– –men samtidigt, som du säger, så är det ju en hel del orosmoln på himlen. Absolut. Vi har ju två jättestora politiska risker just nu. Eller det finns säkert hur många som helst. Men de två stora är ju brexit och handelskriget. Och framför allt om vi skulle få en hård brexit, det skulle ju slå på oss. Men tillväxtmässigt kanske inte så jättemycket. Man pratar om ungefär tre tiondelar på svensk BNP. Men så har vi det här handelskriget. Om det skulle utöka som man skulle införa biltullar. Nu har Man ju satt lite paus på det, men man har ju pratat om biltullar mot europeisk bilexport. Mm. Då skulle det slå hårdare. Och när vi räknar på svensk tillväxt då, då börjar vi närma oss 0,7 Det skulle slå på vår tillväxt. Så Det skulle bli ett annat scenario. Jag tror dock att om man hamnar i ett sånt riskscenario då tror jag Riksbanken faktiskt skulle komma in och sänka räntan. Och kompensera Ehh. för det. Ja. lite. Så att vi har å liksom, ena sidan svagare konjunktur eh, men å andra sidan så har vi låga räntor. Och om vi vill hamna det de här riskscenarierna ytterligare räntesänkningar. Sen ska man komma ihåg att efterfrågan det vet du vet säkert mer än Marcus, men efterfrågan på boende är ju fortsatt ganska stor. Vi, vi har byggt mycket. Byggandet minskar nu, men efterfrågan fortsätter. Vi har den här urbaniseringstrenden. Man vill bo i storstäderna. och Sen har vi många nya hushåll som skapas. Det är unga och det är inflyttade människor. Men det har ju kanske inte riktigt byggts just mm. den typen av bostäder som, som man mm. efterfrågar. Så har ju ett här. Ja, det är ju ett kärt återkommande ämne för oss. också. Men Marcus Svanberg, till vardags vd för Länsförsäkringar Fastighetsförmedling. Hur med din erfarenhet och känsla för marknaden? Samtidigt som vi har en annalkande lågkonjunktur därute, men Riksbanken där, vi höjer inga räntor. Det är ju ett, ett vågspel som pågår. Vad, mm. vad ser du för effekt på bostadspriserna av det? Vi tror ju att priserna påverkas väldigt mycket av räntehöjningar. De ser vi ju inte ligger, ligger i korten just nu. Utan som du beskriver så är det snarare att, att, som alltid tror Riksbanken på en högre ränta än vad alla analytiker gör. Så verkar det vara nu också. Och snarare är det väl konsensus att man kanske kommer bli tvungen att sänka. Och hushållen är väldigt räntekänsliga. Mer än konjunkturkänsliga i dagsläget. Så att, eh, min bedömning är väl att vi kommer att se ganska oförändrade priser framåt. Just nu är det till och med så att vi märker vi med att mot marken en liten positiv prisuppgångstendens i storstadsområdena framförallt att priserna faktiskt klättrar upp lite grann just nu. Och här ser man också, förlåt, nu ja. ser man också lite grann att det här nyproducerade som kommer ut som det där ganska mycket nu faktiskt, man ser en tendens till att man inte prissänker lika mycket. Mm. Så det ju, talar ju för det här. Det ju stabiliseras också mer mm. nyproduktionsmarknaden mm. precis som hela bostadsmarknaden mm. så det är en bättre situation, köper och säljer, och hitta varandra. Och de här orosmomenten, jag tror så länge man har jobb, så länge man inte fruktar som, som familj för sin eget, sin eget jobb och sin egen sysselsättning, man vet att man har en stabil inkomst och man vet att räntorna kommer att vara låga då törs man göra bostadsaffärer då törs man köpa det nya huset. eller flytta till en större lägenhet, –för Man vet att man kommer ha råd med det. och Man kommer att prioritera sina bostadskostnader. Det vet vi också att skulle någonting hända man måste dra ner på nåt för att man är lite orolig över ekonomin då drar man ner på annat, nöjen och resor och så vidare– innan man överväger att inte flytta till det där som man faktiskt behöver för att familjen har fått en till, ett till barn. Just det. Så att, det ska till ganska mycket innan man börjar drastiskt ändra sina boendeplaner men Ni hade också en ny eh, studie eller enkät som ni har gjort som visar att budpremierna ökar. Ja. Att det är lite mer aggressivt där ute än vad som syns i de här siffrorna som vi just diskuterade som ligger ganska stillastående. Ja, det stämmer. att eh, Det blir oftare budgivningar nu än vad det varit för ett halvår sen. Det är ett tecken på att eh, man har hittat en prisnivå. och Då blir det lite mer huggsexa, speciellt om de finare objekten. Så då ser vi att det är på den högsta nivån på över ett år nu, just i budgivningarna. att ökar med en, ja, runt 7 i landet från utgångspris till, till avslutspris och i Storstockholm med 9 procent ungefär. så Det är en ganska skaplig eh, prisacceleration vi ser i form av budgivningar. och Det driv, tenderar ju att driva upp också priserna. så jag tror att Vi kommer att se några procentenheter upp här under hösten. Eh, men det kommer inte att ticka på i den takten 12 månader framåt. Utan mm. Det är mycket nu så här när det är, eh, det är intensivare bostadsperiod just nu på höstkanten. Och då, då tror vi ser det här. Sen kommer det lugna ner sig. sannolikt och där, Internationell konjunktur och eventuella orosignaler kan också få det här att sakta in och lugna ner sig igen. Då. Men lockpriserna, är de tillbaka? Tänker jag då, när Det blir sådana budgivningar? Mm, Jag tror det är viktigt här att alla mäklare håller ett öga på, på priserna. Och Om du då går upp i vissa områden igen och återhämtar sig. vilket här är ju snarare en återhämtning till priser som vi såg för ett par år sedan. Om priserna återhämtas är det viktigt att man anpassar och hänger med med utgångspriserna. För att Om man låter dem ligga kvar för lågt ja då kan man ju bli anklagad för lockpris. Så är det är väldigt viktigt att alla vi i branschen eh, tar ett ansvar som fastighetsmäklare och ser till att följa med upp så att så det blir rimliga utgångspriser. Mm. Och Lena Fallén, global analyschef för Handelsbanken. <laughs> ja. Vad är din analys? Då? Vad, kokar ni, vad kokar det här ner till? Vad, vad kommer hända med bostadspriserna som ändå är en väldigt stor del av BNP och Sveriges ja. ekonomi här under hösten? Nej, men bostadspriserna är för svensk tillväxt och byggandet är viktigt för svensk tillväxt. Men med vår, som huvudscenario då tänker vi inte en hård brexit Vi tänker inte ett fullskaligt handelskrig utan den här tråkiga konjunkturavmattningen som drivs på nu att omvärlden och Europa saktar in. Ja, men då tänker vi alltså att de här faktorerna som som stödjer bomarknaden, låga räntor och efterfrågan ändå kommer bidra till att vi har stabilt, stabila bopriser. Däremot så tror vi att vi fortsätter att se en svag utveckling vad gäller byggandet. Det är fortfarande rätt höga nivåer men vi har ju toppat ut ordentligt. och Det drar ner tillväxten. Så att I år så slår det här ungefär 7 delar eller någonting sånt på svensk BNP. Mm. Och I och med att vi har rätt låg BNP så hade vi ja, nästan varit uppe i 2 om vi inte haft byggandet. Som nu, ja, då får vi strax över 1 och Vi tror att det fortsätter att och dämpa utvecklingen här framöver. Men det är ingen stor dramatik i det här. Och som sagt För att det ska bli att bostadspriserna faller kraftigare ja, men då måste vi nog hamna i något av de här krisscenarierna som man kan tänka sig att vi har. Jätte, jättekort. Hur viktigt... Är bostadspriserna byggandet för BNP? Det är viktigt. Det är byggandet det är en stor del av tillväxten. Och bostadspriserna påverkar också. det här som Marcus säger. att Man kanske fortfarande flyttar och man kanske fortfarande köper sitt boende. Men om du är väldigt orolig och priserna är eller går ner, ja, då kanske du drar in på annan konsumtion. Och det är det som Riksbanken är ganska orolig för. de här Andrahandseffekterna. De skulle kunna komma i ett annat scenario. också. Om vi får ett positivt scenario och Riksbanken börjar höja räntorna och hushållen är ganska högt skuldsatta. då kan du också påverkar konsumtionen i den vevan. Då. så, att, så att Det påverkar mycket. och Det finns ju också utländska EU-kommission och andra De är ju lite oroliga om de tittar på svensk bostadsmarknad och svensk skuldsättning. Men för att vi ska hamna i någon stor kris då tror jag att vi måste ha någon djupare lågkonjunktur än vad vi har i korten. och Vi är ändå lite pessimister. faktiskt jämfört med en del andra mm. Vi ska ta byta ämne. Storbanken UBS presenterade i veckan sitt årliga globala bostadsbubbleindex. Och Stockholm har där gått från en andra plats till en tolfte plats av de 24 storstäderna, snabbväxande storstäderna som är med där. Och UBS anser då att bostadsmarknaden i Stockholm svalnat avsevärt och att prisnivån nu ligger 10 kanske från var den låg tidigare på toppen. Vad betyder detta? Vi har ju här i, i Kvadrat tidigare pratat väldigt mycket om –om det är en bostadsbubbla och problemet med eh, stor skuldsättning i hushållen. och så vidare. I, kan vi blåsa faran över där? Om vi börjar med Lena. Jag är inte så säker på att det har varit en bubbla. från början. Då. Men man kan väl säga att det har ju funnits en farhåga just kring den här höga skuldsättningen och höga tillväxten i prisutvecklingen. Och man införde ju faktiskt amorteringskrav och förstärkt amorteringskrav för att dämpa den här utvecklingen. Och då får man väl säga På den här skalan att mäta, då som UBS har, där så har man på ett sätt lyckats. Då. Så jag vet inte exakt hur man har gjort, gjort mätningen. Då då. Ehm, men jag är inte så säker på att vi har haft en bubbla. Överhuvudtaget. Ehm, utan snarare att det har varit underbyggt i Sverige. Vi har under många år byggt lite för lite mot. Mm vi behövt jämfört med befolkningstillväxten och sån ökar väl kraftigt byggande. så det är klart att inom kanske vissa områden eller vissa typer av lite tjugoserie lägenheter så kanske det har varit bubbeltendenser men men det är alltid svårt att identifiera men, mm. men jag har lite svårt att se att vi skulle haft det eftersom efterfrågan fortfarande är väldigt stor. Mm. Ja och Markus bubbelrisken har minskat enligt UBS var mm. kommentarer. Ja, men det väl, den bedömningen har väl vi gjort för ett år sedan också. Att när vi fick den här, eh, både priskorrektionen som skedde men också att marknaden lugnade ner sig så minskade risken betydligt. Från att ha en situation där det var en väldigt snabb ökningstakt i många år... Att ha fortsatt den ökningstakten i flera år till då hade vi kanske haft en större risk för en bubbla på sikt. Men i stället fick vi en avmattning och en, åter, vad ska man säga, en sansning av marknaden. där Man lugnar ner sig och mer har hittat en, en nivå som verkar stämma ganska bra på många håll. Alltså, speciellt i, i storstadsområdena så, så hittar man bara köpare och säljare utan att det fortsätter blåsas upp till orimliga nivåer. Um, och det, det känns också mer sunt i marknaden. Med en sån spaning då, så tycker vi att det känns när man är beredd att lägga mer pengar på fina objekt i bra lägen än att allting ska få en otrolig budpremie och väldiga eskaleringar i priserna. Man gav ju för mycket för ganska dåliga objekt och lägen tidigare. Och det, nu känns det mer eh, sunt. för Nu betalar man mycket för det som är bättre. Mm. Kan man säga att vi har gått då från vad som varit en köpares marknad till numera någonting som ligger mitt emellan? Ja, det skulle jag absolut hävda. Mm. Vi var ganska tidiga med att det var köparnas marknad. Och jag skulle säga att Nu, nu är det köparna och säljarnas marknad. För nu är det mer i balans. Definitivt. Spännande. Mm. Dags avrunda. Vi har fått en uppdatering av bostadsmarknaden. Priser, ja, men hur vi, ekonomin mår vad vi har att eh, köpa bostäder i för ekonomisk miljö. Vi har fått veta om den här nya Hemnet-utmanaren Boneo. Det kanske blir ett nytt tillhåll för oss Hemnetberoende eh, nu när Blocket inte har kvar sina bostadsannonser. Stort tack för att ni kom hit, Lena Fahlén och Marcus Svanberg. Tack så mycket. Tack.